A ghost should come like a shadow on the wall. Like, it's not a real shadow, but it is a something else. Yeah. But to make that real, so you really feel that this is real, yes. That's very hard. That's why we do it. We do the hard. Yes, but I think... Without eating anything. Han är min bror. Han är chef för laboratoriet på Münchens tekniska högskola. Och schaman. I hate myself, no? I see you. Do you see me? No, I don't see you now. Vi har samma pappa, men han har inte setts på 14 år. För inte så länge sedan fick jag helt oväntat ett brev. I brevet berättar Peter om en dröm där vår farmor tittar på honom och säger åk till Kroatien och leta efter farfar Emils barndomshem. Och säger att huset som efter andra världskriget konfiskerades av kommunisterna tillhör honom. Eftersom Peter är schaman så följer han alltid sina drömmar. Jag vill lära känna min bror, så jag följer med.